Men om du kommer hit kan du ta min level 3 hjälm och min level 3 ryggsäck och mitt gånger 4 scope och mitt flash hider till sniper och sen bättre min bättre silencer till assault rifles. I can do it. Har du first aid kit? Ja då. Hur många? Ett. Nej, vänta, jag kommer där.